Vi är glada ändå för det vi har gjort. Och stolta och liksom, jag är skitnöjd med min insats till Let's Dance. Jag känner att jag inte kan vara missnöjd. Alla fem som var kvar var duktiga. Det är skittråkigt att åka ut liksom, såklart. Men, var det rätt att ni skulle åka? Ja, men alltså, det är det väl om... De lägger ihop juryn och tittarnas röster och får ett resultat, så då är det väl det, antar jag. Säger han lite bittert. Nej, men det är jättetråkigt. Men nu är det så här, det är bara 2 veckor kvar och sen är det final och då är vi med igen. Och så är det finalfest och så får man fira fram en vinnare. Så jag känner mig så här skitnöjd med hela Let's Dance-upplevelsen. Jag har haft så jävla roligt, fått massa nya vänner och minnen för livet. Så att det är svårt ändå att vara missnöjd, känner jag. Magda och Tobbe stod och halvgrät för att de kände att det kändes fel att de åkte. Kan ni någonstans känna så här, fasen, en vecka till i alla fall? Nej, men det är klart att vi ville gå vidare. En vecka till. Liksom. Ja, någon måste åka ut varje vecka. Ja, precis. Det är väldigt tajt nu. Alla är väldigt bra. Mm. Alla är ganska jämnbra faktiskt. Och då blir det ju, tror jag, ännu jämnare. Mm. Så det är det verkligen de som tittar hemma som väljer. Alltså vi är program 8 av 11. Vi kom 5. Alltså, jag är skitnöjd. Jag kunde inte dansa överhuvudtaget när jag började här liksom. Och nu har man gjort så här, passa och doble och vad har vi gjort med, massa olika, cha-cha, rumba. Jag har stått och skakat på höfterna inför typ 2 miljoner människor, så att jag känner mig nöjd.